Vi jobbar på att lösa gränshinder som gör vardagen svårare i Norden. Nasira bor i Norge där hon driver en entreprenörfirma som producerar byggmaterial. Nasira har bra villkor för att kunna bedriva verksamhet över landgränserna i Norden. Samtidigt upplever hon problem med gränshinder. Nasira har lätt för att hitta kunder i alla de nordiska länderna, men på grund av att länderna har olika byggstandarder har hon svårt att anpassa sina leveranser. Nasira upplever också problem med rekrytering till byggprojekt runt om i Norden. Orsaken är att länderna har olika krav på yrkeskvalifikationer, vilket gör det svårare att anställa arbetstagare från hela Norden. Det här är bara ett exempel på hur gränshinder gör vardagen svårare för invånare i Norden. Därför arbetar Nordiska ministerrådet och Gränshinderrådet målinriktat för att ta bort gränshinder.